För ett antal decennier sedan så byggde min farbror ett såghus här i Sundhult. En klingsåg som drevs av traktor där han förädlade en del av de träden som fanns här i skogarna i Sundhult. Det var min farbror och min fars morbröder som ägde gården på den tiden. Till den här sågen så fanns det en flisficka dit flisen blåstes. Detta är resterna av den flisfickan. Flisen som blev vid sågningen, det har vi fått berättat för oss att den såldes bland annat till Ätran där den värmde upp ett hyreshus. Men den här flisfickan, när vi och min familj flyttade hit på 80-talet, då var den i ganska dåligt skick. Den började falla omkull. Min far han spände då upp den med vajer så att den inte skulle rasa okontrollerat. Det var eternit på taket så att förutom att man inte vill att någonting ska rasa okontrollerat så var det inte heller så trevligt med den här eterniten, att den skulle splittras om den trillade ner snabbt på marken. Åren gick och den här vajen visade sig vara bra på att hålla flisfickan uppe. Mycket tankemöda ägnades åt att fundera ut hur man skulle ta ner den här flisfickan på ett bra och säkert sätt. Eftersom den också stod då lite ostadigt i grunden så ville vi inte gärna ge oss upp på taket och skruva loss eterniten i en, som vi kanske hade gjort på ett vanligt hus. Till slut så fick den stå kvar tills den gick ner av sig själv. Och detta gick ju ganska så lugnt till. Nu till slut så hade den gett sig så pass mycket så att vi kände att vi kunde riva i den själva. Att vi valde att skaffa ett nytt bandsågverk istället för att göra i ordning den här gamla klingsågen. Det har väl ett antal olika anledningar. Dels så är den här typen av såg ganska farlig. Man brukar höra här att det finns inte någon som har sågat med en sån här såg en längre tid som har kvar alla sina fingrar. Sen drivs den här sågen då utav en traktor och vi har ju hellre ett bandsågverk som drivs utav el då. Det hade kanske kunnat gå att justera. Sen ligger den här sågen en liten bit ifrån själva gården och det gör det lite knepigt. Det finns ingen el dragen hit som är kvar längre. När elen kördes en gång i tiden, då hade man en elledning hit för att kunna driva
fläkten till exempel. Men den elledningen är borta sedan länge. Och det är också den största anledningen till att vi inte använder det här såghuset till vårt nya bandsågverk. Det skulle bli en ganska dyr historia att dra hit el ifrån gården. Sen skulle det väl inte vara optimalt heller med hur byggnaden ser ut. I och med att klingsågen har ett helt annat flöde utav både timmer och det färdiga virket jämfört med ett bandsågverk. Vi har stött och blött det lite fram och tillbaka och kommit fram till i alla fall att det är bättre att vi bygger ett nytt såghus hemma på gården. Virket i den är lite blandad kvalitet. En del är ju såklart ruttet, framförallt stolparna som höll den uppe har ju ruttnat i botten. Men en hel del av virket är i alla fall en hel del värmevärde i, bedömer vi. Så det får helt enkelt åka hem till Sundhult nu och bli till ved.